Hej, jag heter Edith. Jag heter Josef. Och jag heter Jonathan. Vi har tittat i den här boken som heter Doris dör. Av Pia Lindenbaum. Jag tycker att den här boken är nog alltså helt bra. Den handlar lite om att man får nog vara sig själv. Till exempel att här är en flicka som heter Doris. Som är korthår när hon har flickkläder. Men sen när hon har kläder som pojkar brukar använda så har hon jättelångt hår. Men jag tycker det är så att desto argare hon blir, desto mer hår får hon. Jo, det är ju sant. Faktiskt. Och så får jag håret upp, men på samma gång. Så. Om jag skulle nu ha så här kort hår, så... Eller, vet du vad jag tycker som är bra med den här boken? Det är att de använder så mycket fantasi. Till exempel roskistunnorna som är gula. Det är här, så här som en enormt palats. Och sen här ser man de här roskistunnorna som igelon istället. Här finns det en bakgrund. Här finns det en annan bakgrund. Och vet du vad det är som är konstigt? Varje gång hon blir arg, så titta. Det byter värld. För titta, först var det så här. Men titta sen. Snö. Iglon. Bara bytte för att hon blev arg. Jag tycker den här boken är bra för fast små vandrare som ska ut och vandra. Det står inte helt så att man ska ha matsäck, men det står liksom att nästa gång hon rymmer så står hon med matsäck. Jag tycker att den passar från 2-6. Nej, jag tycker den passar från 3-6. Jag skulle vilja fråga om Pia fick den här idén att om hon har något barn själv. Och på riktigt så hon fick det här att hennes dotter på riktigt rymde. Ska vi fråga Ester om hon kan intervjua Pia i bokshowen? Ja. Ja. Hej och välkomna till Estrids och Milos bokshow. Idag har jag med mig en spännande gäst. Nämligen Pia Lindenbaum. Hej Pia. Hej Estrid. Dina karaktärer är lite mer försiktiga än i andra böcker, tycker jag lite. Så varför är det så? Men det är ju så för att jag är väldigt försiktig och jag var jätterädd och blyg när jag var liten. Och jag är det fortfarande lite grann. Jag tycker det är lättare att förstå mig på, jag har lättare att förstå mig på sådana barn. Jag har ganska svårt att förstå sådana barn som är så här frimodiga och hoppiga och studsiga och liksom spontana. Jag har lättare att förstå de där tysta barnen som är så eftertänksamma och så. Mm. Och hur kom du på idén till Doris drar? Dels hade jag jobbat med det här med hår. Hade jag hållit på. Jag hade gjort också fria bilder, tavlor. Där jag hade jobbat mycket med saxar och hår och grejer. För jag har en historia från min barndom som har med hår att göra. Och det är liksom det som kommer upp nu. Och sen så var det den där. Jag ville visa på det här. Hur man inte tar barns känslor riktigt på allvar många gånger. Alltså att man inte... Det som kan kännas väldigt viktigt och angeläget för ett barn, livsviktigt verkligen, kan vara såna bagateller för vuxna så att de inte tar barnets känslor riktigt på allvar. Och sen så gjorde jag om det där med håret, det är en lång historia, men i alla fall så tänkte jag att den här ilskan och kraften då, den skulle få sitta i håret. Som jag annars hade i de här teckningarna jag har gjort och målningarna, då har det handlat om att klippa av hår, liksom att stympa någon lite så. Att ta bort kraft. Nu tänkte jag, men håret kan istället vara en kraft. Liksom som i det här fallet så växer ju håret på Doris. Ju argare hon blir och ju mer hon frigör sig på något vis så växer håret bara. Och sen använder hon ju håret för att klara sig ur den här knipan när hon är nere i det här djupa diket. Och Bokpratarbarnen undrar om du känner något barn som rymt på riktigt? Har inte alla barn rymt på riktigt? Nej, men det kan ju vara så att man rymmer in i badrummet eller rymmer in under soffan. Det tycker jag är samma sak. Och egentligen kanske hon inte rymmer Doris på riktigt. Det kanske bara är att hon går runt huset. Jag känner ingen som har rymt verkligen på riktigt så här. Gör du?
Min syster blev en gång jättearg på min mamma. Jag minns inte riktigt varför. Så hon gick till skolan i förväg utan att berätta för min mamma. Gick till skolan? Mm. Mm. Och så gick hon jättefort. Och sen när mamma, hon blev orolig så hon gick ut och kollade om hon hade gått ut. Och så såg hon henne. Mm. Och då hade så att Berta hade vänt sig om, alltså min syster. Mm. Och så hade hon sett mamma och så hade hon börjat gå fortare. Så det blev lite så här, en lite så här jagande lek där. Okej. Okay. Jag vet inte om det räknas som ett rymt, men typ ja, rymt. På något vis, i alla fall att man demonstrerar missnöje på något sätt. Det är det man gör när man rymmer. Mm. Flyr lite liksom. Mm. Hur förbereder du dig på att illustrera en bok? När jag har bestämt vad en bok ska handla om ungefär och börjar skriva texten så. Sen så, då får jag bildidéer liksom, så man kan säga att det är en förberedelse för illustrationen. Att när jag skriver texten så ungefär kan jag föreställa mig hur bilden ska bli. Jag måste ju arbeta fram den mycket noggrannare, men jag kan göra lite streckgubbar sådär i marginalen medan jag skriver. Om jag skriver för hand, som jag ofta gör i början, skriver jag för hand och så ritar jag några gubbar liksom så här. Det här skulle det kunna vara i bild. Och så tillbaka in i texten så håller jag på så där. Sen kan jag gå tillbaka då till de där små streckgubbarna och så bygger jag ut som en riktig bildberättelse kan man säga. Det handlar ju inte om att illustrera precis det texten. Jag visar inte i bild det texten säger, utan jag visar i bild det texten inte säger. Om du fattar vad jag menar. Men det finns en berättelse liksom där. Mm. Och tänker du att dina böcker har någon lärdom liksom? Så här bakom, mellan raderna liksom? Nej. Mer tycker jag kanske att de riktar sig till föräldrarna på det viset. Om det är någon lärdom sådär. Att så se barnen som de är. Och låt barn vara som de är. Försök inte få dem till att vara på något annat sätt. Om man till exempel är blyg och tillbakadragen. Och så, eller försiktig eller tänkande. Så ska man inte behöva bli någon annan. Utan det går bra att vara just sån. Så för barnen är det så här en berättelse, men så föräldrarna kan liksom tänka lite mer. Ja, och så kanske för barnen så här, okej, det är okej. Det är okej att vara så här. Mm. Så kanske det. Det var nog mer jag tänkte på där. Vad var det om det? Nej, men det var bara min senaste bok. Jag vet inte om du har läst den här Pudlar och Pommes. Jo, men det kanske du har. Den här. Ja, den har jag faktiskt inte läst. Du har inte läst den. För den är annorlunda apropå det här. För där kan man säga att det finns för första gången något slags... Inte budskap, men den är väldigt annorlunda. Den är inte så privat, utan den handlar mer liksom om samhället på något vis. Och vad läste du själv helst i skolåldern? Vet du, jag var jättedålig på att läsa när jag var liten. Jag blev aldrig någon riktig så här bokslukare. Kanske för att jag är lite så dyslektiker. Jag tror att jag läser väldigt långsamt och så. Nu läser jag ju hela tiden, jag har alltid en roman eller två på gång. Men jag blev aldrig någon stor bokläsare när jag var liten. Och så var det så att jag gillade så jättemycket bilderböcker. Och framförallt så gillade jag att någon läste för mig. Alltså den att sitta med någon som läser för en och liksom vara tillsammans med sin mamma eller pappa till exempel. Då. Så då hade jag bestämt mig för att jag ville inte lära mig att läsa. För att då skulle jag missa det här att få sitta i någons knä och bli läst för. Det kan jag relatera ganska mycket till. Kan du? Ja. Jag älskar också bilderböcker och just det här när någon läser för en. Ja. För då känns det som att om man själv läser så kan det hända att man ibland inte riktigt förstår vad det är man läser. Nej. Och så gillar jag så mycket att fokusera på bilderna. Så det är så trevligt att man kan så här höra berättelsen och på samma gång exakt. Kolla på bilden liksom, ja. Så man kan så här se lite där. Och vet du hur jag brukar göra när jag föreläser för vuxna då? Då brukar jag ibland ha som en sagostund att jag läser hela boken och så visar jag bilderna liksom på väggen så där. Och då har jag alltid tagit bort texten så alla de vuxna i publiken får sitta som ett barn och titta på de här bilderna och medan jag läser så får de uppleva det just så där som du pratar om. Att man läser bilden, liksom, man hinner med riktigt och titta på bilderna. När du säger att du gillar bilderböcker och så tänker jag, vad är det du tycker om med bilderböcker? Mm. Och vad är det du söker då liksom? För jag älskar själv jättemycket att rita. Ja. Tycker det är jättekul. Mm. Och så tycker jag om att... Jag tror det blir lite så att jag tycker om att se hur andra har gjort. För att liksom själv också bli bättre. Och så tycker jag att... Nej, men jag tycker att... Du studerar lite grann det där just. Men sen också det här att när man läser en berättelse... Mm. Så då får man ju själv såklart den här bilden i huvudet. En grej som jag faktiskt tänkte att jag skulle göra någon gång är att jag skulle ta en text från en bok och sen liksom rita om bilderna, så som jag säger det. Det är jättebra.
Jag tänkte att för jag skulle vilja bli bokillustratör när jag är stor. Vet du vad du också kan göra? Du kan ju ta något så, om du inte vill ha sett bilder som någon annan har gjort, då kan du ju välja en kort saga som är oillustrerad och så, och så liksom utgår du från den. Tack Fia, det var jätteroligt att du kunde komma. Tack Estrid, kul att vara här. Hej då. Hej då. Tack för att ni tittade och följ oss på estridsbokklubb.tratata.fi. Och vi ses igen.